Efter det här hitet då, sista i gren 16 går vidare till gren 17. Grenens sista gren. 50 fjärrsim här, det simmas ju 8 hit. Så att då har vi första hitet, bara 3 Jakob i Jönköping, bara 4 i Sala, och Tullen och 5. Öppna snabbast här gör bara 3, Rebecka Mattsson, Natur, 27-14. Ja! Ja, nu är det nog lite lurigare här. Ja, kom igen då! Ja, bara 3 håller undan. Men det är bara 6. Eva Stillman kommer starkt, men det blir bara 3.